Kiss. Det är ett surhål på GGM efter 2,5 timmes åkande. Åkaren är lite trött. Hojen är lite sur. Ja. Inte snett igen då. Åh, jag har ett stort leende på den då. Kom igen bara. Bara pulsen stiga. Vad säger man? Den rör på sig men det går varken framåt eller bakåt. Nu får han ta upp den själv. Ja. Så ska det se ut. Det var riktigt vackert.